Det var ju ändå en ganska trevlig start på dagen, även om det är så att vi var upp 0,80 som mest, så sjönk det tillbaka lite grann efter vart efter det led helt enkelt. Men det var ju lite grann minskad handelskrigsoro mellan USA och Kina som fick en rätt bra start på dagen. Men vi stängde 0,29, det är ju betydligt lägre än 0,80 vi var upp då. Men som sagt, Fingerprint i botten, AstraZeneca i toppen. Och det som är intressant också, ni har ju pratat om spelbolagen alldeles nyss. Om man tittar på hur börsen har gått i år så har de ju upp några procent, lite mer om man räknar inklusive återinvesterad utdelning. Men ett index som sopar banan, både med svenska börsen och även med amerikanska, det är ju First North 25. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men det kom in 115 bolag i Norden i fjol och 79 kom in på First North. Det indexet är upp 36% och där kan vi ju tacka både Paradox och THQ då, som är upp 141% i THQs fall och 105% i Paradox. Det har varit riktig fart under galoscherna på de där. Du, vad är anledningen till den här positiva stämningen? Det är trots allt fjärde dagen i rad som kurserna stiger. Det kan ju inte bara vara den här handelsoron, för det är ju liksom på och av hela tiden det där. Ja, det är väl en bra fråga. Men det var ju en rätt hygglig fart även på börsen förra veckan. Vi steg väl 1,6% på hela veckan. Men samtidigt, det här visar kanske lite grann en oro som har varit i marknaden också just för handelskriget. Och det har ju varit en liten varannan dags börs. Men ja, det kan man ju spekulera i. Men som du säger, det kanske inte bara är det. Men å andra sidan, marknaden hatar osäkerhet. Och här sänks ju osäkerheten lite grann. Helt enkelt. Dow Jones är upp mest också med i USA, och där är ju Boeing som stiger nästan 4%. De har ju haft det lite jobbigt just med tanke på oron som har varit i USA och Kina också. Bara för att ta en liten utsvärmning. Du, AstraZeneca då, de toppar OMX30-listan, vinnarlistan på OMX30, och de är även, toppar även på Londonbörsens FTSE 100, eller UK 100 som den väl heter numera. Vad är det som händer där? Ja, men jättebra att du säger det. FTSE 100 slår faktiskt all time high idag, så det är ju rätt bra fart även där. Och det man kan säga är väl lite grann att de nådde ju inte riktigt upp till analytikernas förväntningar förra veckan, men nu har de ju fått ett beslut om ett läkemedel som heter Lokelma, jag tror att jag uttalar det rätt, som man har fått positivt beslut om då i USA. Och det här är någonting som används för hyperkalemi, ett ord jag har lärt mig. Det är ökad halt kalium i blodet som är väldigt farligt. Och det här har man fått beslut om och godkännande i Europa redan i mars, men nu fick man det i USA också. Så att där tog man tillbaka den förlorade marken från i fredags när man inte nådde upp till vinstförväntningarna. Nu är det positivt återigen då från investerarkollektivet efter det beslutet helt enkelt. Du, storbankerna fortsätter vara sänken idag också. Vad är det som händer där? Är det samma gamla gnäll eller har det hänt något nytt? Ja, det är ju både och. Dels är det samma gamla gnäll också med det negativa ränteklimatet vi befinner oss i. Bankerna är inte intressanta. Vi har en sektorrotation med det som är intressant. Det är industri som driver, samtidigt som vi ser att vi har en hög direktavkastning i banker, men det har vi för att de har höjt utdelningsandelen. Och sen har vi också beskedet kring Handelsbanken, att man ifrågasätter kärnan i Handelsbanken och kreditgivningen då. Det är ju det som har varit deras paradgren, och det är också som har gjort att de har haft bäst lönsamhet i bankkvartetten under väldigt, väldigt lång tid, även om de börjar bli utmanade. Och det här är ju ingenting som är bra för Handelsbanken, och det är ju lite oroande om det är så att man får skarp kritik från Storbritannien. Och som ni också var inne på, att Bovin då har en erfarenhet och så vet ni en erfarenhet från UK då. Det blir ju liksom dubbel fel, och det är klart att det blir oroligt att dra med sig hela sektorn. SCB gick mot strömmen i och för sig och var lite positivt. Det är inga jätterörelser i banksektorn, men det här är inte roligt för Handelsbanken. Du, ska vi avslutningsvis bara byta ett ord om det här lilla Z-Display då? Känner du till någonting om dem? Varför drar de så in i bomben idag? Upp 20%, upp 25% nästan tror jag som mest. Ja, numera känner jag ju till det, men det är ju ett litet bolag som du säger. Det är ett market cap på 371 miljoner kronor, så det är inte ett jättestort bolag. Men investerarkollektivet tyckte ju verkligen om den här rapporten, och dessutom fick man en stor order då från ATG som är aktiebolaget Trav och Galopp. Och det fick jag då lära mig. ATG känner de flesta till, men det visste inte jag vad det stod för. De fick en order på 100 miljoner kronor då, och aktien här rusade 20% på den här rapporten. Och bryter vi ner det här lite grann och tittar, omsättningen steg jättemycket, 46%. Rörelseresultatet sjönk lite grann, uppenbarligen inte en punkt som investerarkollektivet tittade på. Man stärkte bruttomarginalen, och uppenbarligen så är det de punkterna som marknaden var mest intresserad av som gick riktigt bra. Och sen så pratar man från bolagets sida också om att man har fått en smakstart på 2018, och repetitiva intäkter som andel av intäkterna var upp 91%. Och är det någonting marknaden gillar så är det ju repetitiva intäkter. Litet bolag, och det brukar kunna bli rätt stora rörelser, och det här är ju definitivt en stor rörelse.